Hej och varmt välkomna ska ni vara till en vinnarfilm med mig, Alexander Söderberg, jag som är ordförande för Vinnarskolan. I denna film hade jag tänkt prata om något som kan vara ganska så aktuellt här i juletider. Och det är ju de dryckesalternativ som finns för de av oss som av ett eller annat skäl inte dricker alkohol på julafton eller under julhelgen. Det kan vara det att man kör bil, det kan vara att man har valt att inte dricka alkohol. Eller det kan vara att man kanske vill vara lite mer närvarande med sina barn och sin familj och släkt och vänner. Man kanske inte känner att alkohol gör en till en bättre människa och därför väljer att avstå för att kunna vara det bästa av sig själv, åtminstone under julhelgen. Det finns vissa som faktiskt gör det också. Så vill ni ha, så att säga, råd och tips gällande alkoholhaltiga drycker så får ni väl vända er till Edvard Blom eller någon annan sån här finsmakare. De kan ge tips på det här, men jag hade tänkt bara ge lite enkla tips om alkoholfria alternativ som man kan förtära under julafton och julhelgen ända fram till 20 knut om man nu skulle vilja det. Och tvärt emot vad många tror så finns det faktiskt ganska så många alternativ. Många fler än man tror. Och det är ju egentligen bara fantasin som sätter gränserna. Och det finns ingenting som säger att man inte kan ha minst lika roligt, om inte roligare, utan alkohol till julmaten. För att julmaten i sig är ju ganska tung. Som ni säkert vet och har erfarenhet av. Och tvärt emot vad många tror så är det ju faktiskt de här kolsorterna och knäckebrödet och all den här fiberrika maten som faktiskt tar mest i anspråk av kroppens resurser. Alltså det som tar mest på matsmältningen. För fibrer kan kroppen inte tillgodogöra sig. Och då måste det, så att säga, ut andra vägen. Det finns ju ingen riktig näring eller några näringsämnen i fibrer. Och många säger att det här ska vara bra för magen och att det ska vara som en borste som skurar in tarmarna. Men det köper jag inte alls. Att du får väldigt mycket gas av det, det är inte ett gott tecken. Det är snarare tvärtom ett mer illavarslande tecken. För att det är ett tecken på att det är bakterier som bryter ner det här. Istället för att då maten tas upp av kroppen. Och det är bakterierna då som bryter ner det här och bildar den här gasen. Men nog ordat om detta. Får prata mer om det i någon framtida film. Jag är här för att prata om vilka alkoholfria alternativ som finns till julmaten. Och det finns ju egentligen hur mycket som helst. Men jag har tagit med några alternativ. Då förutom då vatten. Vanligt vatten, mineralvatten. Citronvatten, gurkvatten, du vet alla de här smaksatta vattensorterna som du kan smaksätta själv eller köpa då som färdigt mineralvatten. Så finns det ju, förutom de här då och julmust så finns det ju ganska mycket annat. Det finns ju bland annat sån här enbärsmust som jag köpte på julmarknad i Gamla stan i helgen. Det är ju ett alternativ. Den är så här lite kolsyrad och alkoholfri. Sen har vi något väldigt speciellt, hjortronmust också. Jag tror det är lite mer somrigt, enligt min uppfattning. Den här känns lite mer somrig, så man kanske spar den till sommaren. Men den går också att dricka till julmaten, alldeles utmärkt. Sen har vi en hel del alkoholfria sorter. Den här IPA:n, den är ju 0,0%. Alltså för spiknykterister som undertecknad. Som helst vill hålla sig till 0,0%. För att man ska vara lite försiktig med alkoholfria ölsorter. Är du en sån som kanske har haft alkoholproblem innan och blir lätt triggad av att se något som liknar öl fast en alkoholfritt. Och det kan locka till dig till att börja dricka alkohol igen, så kanske man bör hålla sig borta från den där. Men för de av oss som inte har några större problem med att dricka helt alkoholfritt och inte vill gå tillbaka till valet, då kan det vara ett utmärkt alternativ. Och som sagt, man får vara lite försiktig när det står alkoholfritt. För att det är någon sån här EU-bestämmelse som säger att upp till 0,4 eller 0,5% räknas som alkoholfritt. Och på vissa av de här så innehåller de faktiskt 0,3 eller 0,4, till och med upp till 0,5% alkohol.
Och vill man verkligen inte ha någon alkohol alls i sin kropp så gör man ju bäst i att köpa den som är 0,0%. Så läs ordentligt på flaskan och se till att det är 0,0%. Jag själv försöker hålla mig till det. För att gå in för något så gör jag det ordentligt. Det är alltså lite mer principsak än av hälsoskäl. Även om hälsoskälen också spelar in. Jag vill inte ha det här giftet alkohol i min kropp någon mer. Och det betyder att jag vill hålla mig till 0,0% i alla lägen. Det är lite en principsak som sagt för min del. Många av er andra som då inte dricker alkohol kanske går upp till de här 0,3-0,4% ölen. Det är upp till er. Jag ser inte hur ni ska leva eller någonting. Men jag har i alla fall av principiella skäl valt att inte ha någon alkohol i mig. Alls överhuvudtaget. Och som sagt, jag säger inte till er hur ni ska leva. Ni behöver inte leva nyktert. Om ni inte vill dricka alkohol, om ni vill, jag bryr mig faktiskt inte. Men det här var bara ett litet specialavsnitt jag hade tänkt göra. Just av det skälet att det pratas ju så väldigt mycket om alkohol kring jul. Och för de som kanske inte av ett eller annat skäl vill dricka alkohol så hade jag bara tänkt göra det här för att visa på att det finns fullgoda alternativ. Men nu som helst, gå vidare. Det finns ju vanlig sån här äppelmust. Den här smakar fantastiskt gott och jag tycker man kan faktiskt dricka den under alla årstider. Man kanske inte vill ha den iskall på vintern, men jag tycker den är god iskall även på vintern faktiskt. Och den kan man ju dricka som sagt året runt. Sommar, vinter, höst, vår. Det spelar ingen roll tycker jag. Så har vi något sånt här som fanns på systemet. Sån här juice eller dryck gjord av moreller, det vill säga surkörsbär. Chygriotte som den heter på franska. Franska är ett språk som jag pratar ganska väl. Och efter engelska är det språk som jag pratar bäst. Men hur som helst, det landet gör väldigt bra och goda drycker. Och allt är inte bara vin. Även om det är väldigt den mest populära drycken där. Särskilt då rött vin. Så finns det även alkoholfri alternativ. Och en sån här är den här då. Morelldrycken eller surkörsbärsdrycken. Chygriotte. Och här får man också, tror jag, vara lite försiktig. Jag tror att den här kan innehålla 0,1% alkohol. För det står att inte på flaskan att den innehåller alkohol överhuvudtaget. Men sen när man såg kvittot på den här efter inköpen så stod det att det var 0,1%. Så att jag har lite löms där och jag får verkligen se och framtiden om jag dricker den. Som sagt, det är mer för mig en principsak än faktiska hälsoskäl. För gör jag något så vill jag göra det ordentligt. Men så har vi givetvis alla de här julmustsorterna bland annat. Apotekarens, eller apotek Arnes som vissa trodde att det stod i barndomen. Nygårda, vi har ju många, och en del Spendrups, det finns många olika Sojners, det finns många olika sådana här märken av julmust också. Så att det behöver inte bli berst bara för att man inte dricker alkohol på julafton. Sen finns det ju massa olika sorts juicer, tranbärsjuice, svartvinbärsjuice. Och annat sånt här smått och gott läsk. Alltså vanlig cola. Om man nu skulle vilja ha det. Alltså det är bara fantasin som sätter gränserna. Och en av mina största farhågor innan jag la av med alkoholen. Men jag hade gått de här tankarna tidigare. Det var just att det kommer inte finnas någonting att dricka. Det kommer bli så begränsat utbud. Eller urval av drycker. Om jag väljer att bli nykter. Det var ett av mina största orosmoment. Men nu när jag inser att det finns så mycket att upptäcka även här så är jag inte orolig längre. Det är så många alkoholfria drycker att jag inte kommer hinna testa ens hälften av dem under min livstid. Så att det är inget jag bekymrar mig för. Det är snarare för mig viktigare att kunna vara mitt bästa jag även på julafton. Och att kunna må bra på juldagsmorgon och under hela julhelgen. Julmaten är som sagt ganska tung som den är utan alkohol. Men tänk dig på att ovanpå all den här tunga maten som din matsmältning ska bearbeta så ska kroppen även bryta ner ett gift. Och det blir ju så att säga extra tungt för den och det är därför många känner sig så slöa och hängiga
tror jag då, på juldagsmorgon eller på, under mellandagarna. Det är just för att man tar en och annan snaps plus julöl. Och ja, det blir ju som sagt extra mycket för kroppens organ att bearbeta. Så kanske bara ett tips. Vill ni inte vara lika dästa och hängiga och slöa under julhelgen eller under julledigheten, så skippa alkoholen. Testa bara i alla fall om ni inte har gjort det innan. Det är ett råd. Och varför skulle man då bli nykter precis innan juletider och alla andra de här högtiderna? Många säger, då rädds ju att bli alkoholfria just för att det kommer så många högtider där alkohol är inblandat att man inte kan stå emot. Och det var en av skälen till att jag valde att lägga av i den tidpunkt som bara var några veckor innan advent. Just för att bästa dagen att påbörja något nytt, den är ju, var egentligen igår, men jag beslutade att göra det idag, här och nu istället. Ska jag vänta till efter nyår, då kan det ju bara bli så att jag skjuter upp någonting ännu mer. Och det är inget jag vill göra. Jag vill inte ligga där på nyårsdagen bakfull och må dåligt och känna att varför började jag inte tidigare? Jag börjar nu. Och ja, nu, bästa tiden att börja med sina nyårslöften är egentligen innan nyår. För att det är så många frestelser och annat under julhelgerna att ja, du utmanar dig själv mer. Och ser vart du ligger på, så att säga, den här skalan, eller ska man säga styrkeskalan, att kunna stå emot. Det ger en bra indikator på om du kanske har problem eller svårigheter med att avstå vissa saker. Så är ju det den bästa helgen att mäta det kring. För att har du väldigt stora svårigheter med att avstå någonting just under julhelgen, så kommer det så att säga inte bli mycket lättare sen under vinter, resten av vintern, våren och sommaren. Men då vet jag i alla fall det och har så att säga en referenspunkt. Nu kanske jag svabblar lite här, men det är lite så jag tänker i alla fall. Den bästa dagen att påbörja något nytt, den var igår. Men den näst bästa dagen, den är idag. Så skjut inte upp helt enkelt. Det finns en risk att du maskar och drar ut på det och sen blir det aldrig någonting. En sån här sak som många brukar säga, eller för att ha som ursäkt eller skäl till att fortsätta dricka, det är att nej, men jag kan sluta precis när som helst. Jag gör det efter nyår, eller om några veckor, eller om någon månad, eller i övermorgon, eller om några dagar. Ja, men om du kan sluta när som helst, då kan du sluta nu på direkten. I så fall, då är det väl inga problem. Men då kommer ju alltid de här bortförklaringarna och svepen upp till varför man inte kan göra det just nu. Men då har du kanske svårigheter om du inte kan sluta just nu och känner ett stort motstånd och ett stort sug. Så är det ju andra orsaker som ligger bakom. Då har du kanske svårigheter eller problem med att lägga av. Men det är bara lite tankar jag har kring det här. Ytterst personliga sådana. Men jag säger som sagt inte hur ni ska leva era liv. Ni dricker alkohol om ni vill eller ej. Jag säger ingenting om det. Jag dömer inte. Alla är där de är just nu. Och jag har ju själv varit där och vet hur det är. Så att, men jag ska i alla fall avsluta med att säga följande. Att ett av urskälen till att många inte vill ge upp alkohol, det är för att man är rädd att förlora smaken, att förlora de här goda dryckerna, kanske visst umgänge i ditt liv och annat sånt här, att man inte ska behöva orka stå emot grupptryck och annat. Jag säger så här, att ger du upp en drog, det må vara alkohol, tobak eller ja, kanske andra hårdare grejer, om du ger upp en drog så får du så mycket tillbaka i ditt liv. Men tvärtom, om du vill eller hålls kvar till din drog eller vill sitta kvar vid din drog bara för att få uppleva den, då kommer du att förlora väldigt mycket annat bara för att få ha den här drogen eller för att få uppleva den här drogen. Det är i alla fall så jag ser
på det hela. Men jag vet inte hur ni ser på det. Kommentera gärna i kommentarsfältet. Jag ser i alla fall som att jag ger upp en sak för att få dussintals andra saker tillbaka. Saker som jag kanske inte hade innan. Och jag börjar få tillbaka allt fler av dem ju längre tiden går utan den här drogen då. Som det ändå har varit i 15-16 år av mitt liv. Och som jag nu inte vill tillbaka till. Men nog ordat om detta. Det här var lite tips till vilka andra drycker ni kan dricka på julafton. Om ni inte dricker alkohol. Vill ni få tips om alkoholhaltiga drycker finns det andra poddar och YouTube-filmer som ni kan kolla på. Det här var bara för de som av ett eller annat skäl har valt att inte dricka alkohol under julafton eller julhelgen. Eller nyårshelgen med för den delen. Ett stort tack ska ni ha ni som kollar ända till slutet på den här filmen. På återseende om några dagar igen. Ja.